Nu är vi på väg mot skidbacken för att se Anton köra puckel i en tävling. Och så tänkte vi så här, fasen, jag har aldrig åkt snowboard. Så jag ska också lära mig åka snowboard. Erik sitter här i skaparbilen. Tjenare. Tjenare. Är du redo, Elis? Jag är redo. Här är bilnyckeln. Tack. Vad tror du? Tror du Anton vinner eller? Här tror han kommer komma tre. Han kom ju tvåa igår. Och han är på hugget. Ja, men han är ju sjuk. Ja, det är därför jag tänkte på trea. Kan han komma etta? Ja, jag måste tro på Anton. Han kommer etta såklart. Han kommer etta, Elis. Backen är väldigt långt upp. Kanske 200-300 meter att gå. Erik sjuk. Ja, men... Sen är det ju mig. Jag är ju en snowboard, ja, men det gör det ju inte lättare för jag kan inte åka. Nej, men du får ta en lift. Jag har aldrig åkt en lift i snowboard. Det här är kul. Åh, oh, herregud. Elis, är du redo? Jag är redo. Boom! Kolla ljuset som kommer ut. Jädra vad fick. Åh, herregud. Okej, Elis. Åk rakt ner istället. Det är kanske lite för brant backen för dig att starta i. Oj, oj, oj. Oj. Nej. Fan. Jag kom ner i alla fall. Ja. Nej, kör du före. Hur ska jag stå så här? Ja, perfekt. Ja. Här går jag. Han också. Där då. Är du redo? Är du för kör högst uppifrån? Nej. Erik, du håller den här. Okej. Vänta lite. Kom igen, Erik, du klarar det. Hur sitter grejen? Jag vet inte var sitter. Åh, oh, jävlar! Sådär! Det här var väldigt speciellt. Ja. Jag vill bara ha brädan åt rätt håll bara. Åh, fan fritt, Elis. Looking good. Oh! Powder! Jävlar! Herregud! Kolla vad du såg nu! Nu gör den här turisten som är i vägen. Nej, de är också turister. Då är det... Nej! Åh, jävlar! Vi får ju... Vi ska nog vara tysta när han åker så inte... Nej, vi ska skrika. Ja, Anton, Anton, Anton! Ja, kom igen, Anton! Jo, han har det här. Jävlar, vad fort han kör. Oh. Kom igen, ta den ner. Jäklar vilket snyggt. Jävlar vad det sitter där. Ja, nu kan du det. Hur kändes det? Ja, såg ni? Ja, vi såg allting, vi filmade. Ja, det kändes bra, jag gjorde några missar. Men jag ligger två nu. Ja. Och jag har lite grejer att fixa till finalen. Ja, är det final senare? Ja, det är final. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Kolla vad det där. Där har vi den. Ja, det är det. Nej. Ah. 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 Det shit. Oj, allt det där var. Det fick ju mycket snö som helst på dig. Shit. Det här var kul. Det gick bra för Edvin och Anton. Det här var jävligt kul. Ja, det var kul. Men jag kanske vill veta var de kom. Ja, vi kan skriva det här vilken plats de kom. Ja. Och så ses vi senare. Yes. Hej då. Hej då.